Hon kom inte längre, någon visste var hon fanns. Ingen tvekan i hennes steg, hon rörde sig i trans. Det måste ha varit någon som bestämde att hon inte finns kvar. Fråga allt ni vill veta, någon måste ha ett svar. Här på andra sidan finns inte hela någon. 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 De sa hon var ett hot, jag förstod aldrig mot vem. Hon ville bara ut, hon ville bara hem. Det var någon annan som bestämde att rutten lades om. Hon la aldrig ner sin frihet, stod upp för dem mot dem. Hon brann, hon uppstod, hon försvann, hon försvann, hon försvann.